vi tänkte att vi skulle berätta lite om den här röda draken. Ryojin. Yes. Säg det innan det. Ryojin. Eller vi har ju letat efter en drake rätt så länge egentligen. Mm. Men då har vi tänkt, från början tänkte vi liksom en mer platt drake, inte tredimensionell, utan en platt drake som skulle liksom, som var långsmal, som skulle sitta på sidan utav den här balkongen som vi har byggt. Ja, sen hittade du en drake. Ja, på Marketplace. Ja. Men när jag såg kortet så tänkte jag, wow, där står den där, 1,30. Ja. Yes, äntligen. Nej, och jag kände ju likadant när du visade den. Jag bara, ja, det här, den här draken blir ju, den blir jättebra. Ja. Men inte träfärgad, utan vi visste ju att vi skulle måla den i någon färg. Ja, så att det stämmer överens med hur det ser ut i rummet här. Ja, så vi har ju tänkt allt från röd, kanske med en guldkula, grön, brun, liksom. Mm. Men vi, när vi väl fick hem den, då kändes det, nej, den här, den blir röd. Ja, och så hade vi färg över också, så det var ju klockrent. Ja, precis. Det är ju samma färg som vi har på vårt vardagsrumsgolv. Precis. Ja. Och på våra stolsdynor. Ja. Mm. Fast stolsdynor är inte samma färg. Det är det. Alltså det är ju samma nyans, men det är inte samma färg. Alltså golvet är ju målat med samma färg som draken. Ja, ja. Det är två olika färger. Det är både rött och grönt på våra stolar. Jag tänker det här. Jo, jag vet. Det är samma nyans, men... Inte. Det är inte samma färg. Alltså. Ja, vi har inte målat storstyrna. Vi kanske ser färger på olika sätt. Det är inte samma färg. Det är inte från samma färgdunk. Nej, det menar så. Nej. Nu nej. Fattar jag. Men golvet är målat med samma färg. Kan man säga nyanserna? Samma nyans. Ja, det var ju det så. Det här med kommunikation alltså. Det åkte ju en rätt så bra bit för att hämta draken. Ja. Var det inte nära Malmö? Det hade det blivit om jag hade åkt längre. Ja, jag fick bara att det var Malmö som man såg där. Nej. Nej. Nej, det var väl Helsingborg som var närmast. Ah, ja. Mm. Så man ska ju vara på god väg, kan man säga. Ja. Om vi hade fortsatt. Ja. Och det var lite roligt för att det var ett par som bodde i det här huset som vi hämtade draken hos, och de hade liksom haft ett tema där det var, ja men... Mycket grejer från Bali. Ja, mycket grejer från Bali. Det var liksom sittkuddar på golvet, låga bord och liksom lite mörkt trä och så här. Men de hade börjat att göra om, så de skulle ha så här 70-tals retro. Så att när man kom in i deras vardagsrum så var det så här, och ena... På, liksom åt vänstra hållet, där var det liksom, där hade de börjat göra om med 70-tals retro, så det var liksom de här lamporna, de här starka färgerna, orange, brunt och de färgerna. Och så tittar man till höger och då stod draken där och det var någon buddha-staty och något. Och några andra demoner. Så. Ja, men precis. Så det var lite roligt. Någon fågelgud av något slag. Ja. Mm. Så, ja, vi gjorde affär och sen så bar vi ner den här pjäsen. Ja. Och den vägde rätt så bra. Ja. Ja, så vi hade en utflykt den dagen när vi mellanlandade också på det här fantastiskt trevliga stället. Vad heter det? Skolberget. Mm. Det. Men först var vi ju på en affär ute på landet som hette Bali. Just det. Där de köpte draken ifrån, där de hade köpt den från början. Ja. De hade inga sådana träddrakar kvar där längre, men de kände igen den när vi visade en bild på den. Mm. Och då fick vi också reda på från henne då att draken är från Thailand ursprungligen. Ja, just det. Så det är en thailändsk drak. Ja. Och jag tänker på Toffis reaktion också. Ja, jag tänkte också det. När vi lastade in draken i bilen. Ja. Hon satt ju i baksätet. Ja. Och då alltså först så reagerar hon ju, hon bara tittar på den här draken. Och sen så sätter hon sig liksom med ansiktet mot draken och ryggen mot oss och bara liksom tittar på den, så här stirrar på den, bara, vad är det här för någonting? Men sen, som sen efter ett tag så, när hon förstod att det, jag vet inte vad hon trodde att det var, men ja, då la hon sig. Vid något tillfälle så tänkte jag att draken kanske speglar henne också lite.
Hur då? Nej, jag vet inte, jag tycker efter vi köpte draken så har jag sett vissa Ryojin-drag hos henne. Fast hon är så liten så hon har en stor kraft och energiknippe när det behövs. Ja. Ska vi berätta lite hur vi fick upp den? För att den står ju högt upp i salen på den här balkongen. Den kan vi prata om också. Förfädernas balkong. Nu är det några trådar samtidigt. Jag tänkte att det första vi gjorde var att vi bar in draken för bearbetning. Vi målade den röd, vi lackade den. Så jag hade... Det är Robert som har målat den och han har målat den så himla fin. Du har verkligen lyckats få till att det, det blir så olika nyanser i träet. Och den här röda färgen är ljusare på vissa ställen och lite mörkare på vissa. Ja, tack. Så att det är väldigt fint gjort. Men vi hade ju en byggnadsställning i salen under en vecka för att vi skulle lyfta upp draken men också för att vi skulle måla den här balkongen. Då stod vi i byggnadsställningen här och så bar vi upp draken. Okej, då ska vi ta upp den här bjässen här nu då. Ja, vår Ryojin. Vad sa du att den hette? Ryojin. Vad betyder det nu då? Här drakeguden. Ja, just det. Ja, eller drakkungen. Ja. Vi ska ju upp den på förfädernas balkong här, så den ska upp en våning. Precis. Det är ju lite brant i trapporna, men vi får väl se. Vi tar en bit i taget, tycker jag. Det gör vi. Det går det. Ja, svårt när du tittar på. Nu är det i alla fall bara resten kvar. Och du hasade med den längs med byggnadsställningen och sen hur du lyfte upp den då på den här platån som du hade. Steg för steg, centimeter för centimeter och droppe svett. Så till slut så var den på plats. Ja.
förfädernas balkong? Förfädernas balkong. Vad är det? Liksom? Det undrar alla. Vadå förfädernas balkong? Ja, jag fick den frågan senast idag. Ja. Vad det är för någonting. Ja, vi har ju så mycket utrymme här på höjden nu i yogakloster. Och för några år sedan så gjorde vi det här vardagsrummet vi sitter i nu. Så ytan och höjden finns delvis kvar nere i salen. Men vi fick lite mer vardagsrum också. Och sen så hade vi på andra sidan ett hörne ovanför trappen som kändes som lite outnyttjat. Mm. Och tanken är väl att om man inte vill vara med på träningen eller kan vara med på träningen så kan man sitta där och titta på och betrakta skeendet. Och, eller om man vill så kan man sitta där och fika eller spela gå eller schack. Mm. Eller, men framförallt så, det var lite sån här tanken. Jag hittade min morfars gamla guldklocka. Det var lite så det började. En klocka som jag under alla år aldrig har använt och bara legat i en påse. Så jag tänkte att vi säljer den och så gör vi förfädernas, vi hedrar förfädernas minne med den peng vi får för guldklockan. Jag har guldklockan. Jag sålde den. Du byggde den där balkongen ändå. Men det var så det blev så här förfädernas balkong. Och sen så var det också, vi fick ett bord utav min mormor. Ett jättefint litet träbord. Och det har liksom inte passat någonstans riktigt hos oss här. Så då sa vi det också att men då kan det vara på balkongen. För det var ju liksom, nu lever min mormor men det är ändå förfäder liksom. Men det står ju inte heller på balkongen, för det blev ju jättebra ute i orangeriet. Så att klockan, nej den har vi inte sålt. Ja. Bordet, nej det står någon annanstans. Men det är ändå en påminnelse om de som har varit före oss. De vi kommer ifrån och de vi vill hedra. Mm. Ja, dels i tanken, men vi är också öppna. Vi vill ju vara gästvänliga här, inte bara för de levande. Utan även för våra förfäder, om det, alltså, vem vet, så de är varmt välkomna till att sitta där som vårdnader eller som energier och betrakta träningen här och inspirera och kanske ha lite trevligt. Det är också lite grann som ett japanskt shrine kan man säga. Eller som man ofta har i asiatiska hem, att man har ett litet altare hemma. Mm. Och vi, den här balkongen kan också tjäna som någon sorts plats för att hedra, för att minnas de som inspirerat oss tidigare. I jaigo-träningen, i svärdsträningen, så brukar man ibland prata om att man ska vara rak, man ska bära, liksom bära livet. Ödmjukt men värdigt och tänka sig att man har förfäderna i ryggen så att man har med sig förfäderna. Det är en fin tanke tycker jag. Och en vacker dag så blir det väl vi kanske som som har våra händer på andra människor eller djur från genom. Så, i Japan brukar man prata ofta om bakom det som är bakom. Och det handlar ju om, många gånger om att det finns kunskaper och insikter om det som är det som man kanske inte direkt förstår. Det finns alltså olika nivåer av djuphet i det man gör. Så och på en plats i ett familjealtare exempelvis eller på förfädernas balkong. Så rent konkret kan användas i härliga syften här och nu. Men också bjuda in till sånt där som man kanske inte riktigt förstår än. Så det var väl det. Förfädernas balkong och draken som kom på plats. Ja. Nästa steg det är lacka golvet. Ja, precis. Och så ska vi sätta upp en list längs med på yttersidan. Som vi ska betsa först. Det är en trappa som ska byggas. Man kommer upp i den också.